handduk. Ja. Alltså shit. Klockan är 7 på morgonen och vi ska åka till vattenfallet. Men vädret var inte jättebra så. Oj, där blixtrar också. Goda. Det är jättekallt. Jag kan vila. Nu är vi på väg till vattenfallet. Det har varit jättedåligt väder på morgonen. Som ni ser. Nu, hur lång tid tar det att åka dit med bilen? Superdan. Sen en timme Sverige och sen en timme Sverige. Så 3 timmar dit. Så det här är en 3 timmar lång resa. En 3 timmar lång resa. Alida sitter och redigerar bilder just nu. Yes. Nu ska vi kolla på dem. Ni kan alla följa mig på Instagram på alida.kallis. Och sen dö! Nu har vi klivit ut ur bilen. Jag såg hela vägen alltså. Så för mig kändes den här resan skitsnabb. Vi tar en bild där framför, där framför, där framför. Alltså. Okej, och här... Och där framför också. Är det här... Brack. Nej. Jag ska filma här också. Nej, men hela ön heter Brack. Varför kommer den alltid in? Jag förstår inte. Okej, nu sitter vi på båten. Och vi har rest sedan klockan 8 i morse. Och nu är klockan 1. Och båten kommer åka snart. Var den är jättefin. Jag skojar bara. Så vad rolig jag är. Det är we got here. Drag ho. Okay, så här är jag. Den som filmar bakom kameran. Det är snus. She's my actor. Yes, my documentary. Det är du. Oh my god. Felicia, prata då. Med strömmen. Det var faktiskt jätteläskigt. Hon började åka ner och hon simmade under. Jag bara nej, nu tog den henne. Alltså det är skitströmt. Och han med sina puffar kunde inte gå någonstans för att våg, eller vad heter det, strömmen tog honom. Du har badat i ett vattenfall. Det var läskigt. Det var lite halvläskigt. 3 timmars resa var värt det och jag är helt blå för det är så kallt. Jag vågar inte ta med min kamera. Det var fett synd att vi inte hade en GoPro. Det är jättevärt att komma hit och jag har haft det jättebra idag. Jag är ju fortfarande jätteblek, jag vet inte varför. Jag ska sola de här sista dagarna.
och jag önskar att jag hade kunnat stanna lite längre faktiskt. Det är lite mer som en, det är lite mer, lite mer som en donkey. Du är fan vad taskig. Vi köper snacks till resan hem, som är väldigt lång. Thank you. Nu är det solnedgång och vattnet. Okej, så vi missade våran båt med 20 minuter och en halvtimme, jag vet inte. Så vi måste vänta nu till klockan 12. Sen en timme på båten, en timmes. Så vi kommer hemma klockan 2 på morgonen.